21:45 eller 21:34. Ställ upp ett bråk och beräkna hur många procent. Vi ska titta på A. 37 kronor är av 100 kronor. Så vi har redan nämnaren som är 100, så blir det 37%. Man plockar bara den som är täljaren. Den som är täljaren. B. Har vi 3 kronor av 50 kronor. Då har vi måste se till att det blir 100. Så det här multiplicerar vi med 2. Så har vi 6 av 100. Så har vi 6%. C. 8 kronor av 25 kronor. Vi måste ha naturligtvis 100 också. Så här vi ska förlänga 25 med 4. Med 4. 16 är 32. 32%. Okay. D. 12 kronor av 300 kronor. Jag vill ha fortfarande 100 kronor, 100 som är nämnaren. Så om jag kan dividera med 3, jag kan dividera med 3. Sorry, 4. Så är det 4%.